Hey. Hej. Jaha. Vad fint. Är du intresserad av politik? Nej. Va, är du inte intresserad av politik? Nej. Menar du att du överhuvudtaget inte bryr dig om politik? Nej. Vet du vad KFML är för något? Kommunistiska förbundet, marxist-leninisterna, revolutionärerna. Du borde faktiskt hänga med på något möte någon gång. Vill du göra det? Nej, jag tror inte att det är någonting för mig. Ja, men jag tror att det är någonting. Nej, men du, lyssna. Tycker inte att det vore bättre om vi gjorde bostäder här istället? Det är 400 rum här. Det finns människor som inte har någonstans att bo. Vi ska ju såklart bygga om... Och hem istället, vi orkar inte stå här och prata hela natten. Vad som folk, du är ju en snäll kille innerst inne, det fattar väl jag. Vi har en statschef som ärver sin titel. Tycker du att det är rätt? Nej, det tycker du inte, eller hur? Den här löjliga svarta linjen då, får jag inte gå innanför den? Nej. Nej, titta här nu, då gör vi det i alla fall. Gå tillbaka, ta ett steg tillbaka. Jag ska gå tillbaka. Ja, aha, om jag har foten över bara och inte nuddar mark då, eller hur? Luften är fri, jag får stå så här. Det får jag väl. Hörru, fattar du, ta inte det här personligt, men du är ju så jävla dum i huvudet. Du är ju så jävla lurad. Och trällar ut i alla stater som hungern var ju lagt upp på. Det dånar ut i rättens krater. Snart ska utbrottet simma slå.